Vad händer? Vi är framme. Nedräkningen har börjat. German tar med Violetta till A. hemmet, B. teatern eller C. flygplatsen. 5, 4, 3, 2, 1, stopp! Vi kollar in svaret. Va? Nej, nej. Nej, jag förstår inte pappa. Vad är det här? Ditt liv. Gå, Violetta, gå. Skynda dig, annars kommer du för sent. Jag älskar dig. German tar med Violetta till teatern för finalshowen.